Vi ska titta lite grann på generaliserade integraler. Enkelt uttryckt så är generaliserade integraler integraler som har oändligheten i sina gränser. Och vi ska ta och göra ett klassiskt exempel på det här, nämligen Gabriels trumpet. Jag går över till geografifilen här bara för att illustrera lite grann. Vi har alltså en funktion som heter 1 genom x. Det är den gröna funktionen och vi tänker oss att den är roterad runt x-axeln så att vi får en rotationskropp här. Och sen låter vi den här punkten b gå mot oändligheten. Så den får försvinna långt bort. I den här figuren här så har jag låtit b stanna på 5. Men det är alltså bara för att det är svårt att dra saker till oändligheten i praktiken. Men vi kan tänka oss att den här trumpeten då är oändligt lång. Längst bort är den oändligt smal. Och Gabriel kommer att stöta i den 3 gånger under den yttersta dagen. Gabriel är alltså ärkeängeln. Så vad blir volymen och arean på den här kroppen då? Jo, men volymen är en rotationsvolym. Varje skiva har en liten volym dv som ges av tvärsnittsarean pi r2 gånger den lilla tjockleken dx. Så pi f2 gånger dx. Och hela volymen får man om man integrerar den här. Så pi är en konstant, så den får stå utanför. 1 genom x i kvadrat är 1 genom x kvadrat. Och det ska integreras. Vi får en primitiv funktion på minus 1 genom x som ska utvärderas från 1 till oändligheten. Stoppar vi in oändligheten här så ska vi kanske egentligen jobba med en variabel eller parameter högst upp här som får gå mot oändligheten och då kan vi se att det här uttrycket går mot noll. Men i praktiken så skriver man bara så här. Vi låter gränsen vara oändligheten och vi beräknar 1 genom oändligheten till 0 helt enkelt. Stoppar vi in 1 däremot, då får vi minus 1 och hela volymen kommer att bli pi. Så vi har alltså en ändlig volym trots att vi har en oändligt lång kropp. Det är faktiskt inte konstigare än om du tänker i talet en niondel. I decimalform så är en niondel lika med 0,111111 och så vidare. Det har alltså oändligt många decimaler men det är ändå ändligt stort värde. Det är för att alla decimalerna blir ju mindre och mindre så att den totala summan blir aldrig mer än en niondel. Om vi tittar på arean då. Då tänker vi oss istället för en tvärsnittsarea så tänker vi oss en smal strimma på ytan. Vi får en liten, liten strimmas yta genom att ta omkretsen gånger tjockleken. Omkretsen, den är 2 gånger pi gånger radien, alltså 2 gånger pi gånger f, funktionsvärdet. Och tjockleken är dx. Och hela arean på kroppen får vi om vi summerar alla dessa strimmor och låter dx gå mot 0 och alltså har en integral. Så arean kommer att bli 2 pi gånger integralen av 1 genom x från 1 till oändligheten. Och den primitiva funktionen till 1 genom x är ln x. Och nu inträffar det spännande att ln för oändligheten blir oändligheten. Så hela det här uttrycket blir oändligheten. Så att den här oändligt stora kroppen har faktiskt en oändligt stor area. Men ändå en ändlig volym. Det är ett lite överraskande resultat kanske.
Men så är det. Och det här leder då till följande lilla berättelse. Gabriel är mycket glad för sin trumpet som Gud givit ängeln. För att förgylla trumpeten ber Gabriel Gud om lite guldfärg. Men Gabriel har inte tagit med sig något kärl att förvara färgen i. Så Gud fyller istället trumpeten med färg. Glad i hågen går Gabriel iväg för att måla sin trumpet, men upptäcker snart att färgen tagit slut, eftersom ytan var ju oändligt stor. Ängeln går tillbaka till Gud och klagar. Hur ska jag kunna förgylla min trumpet om ytan är oändligt stor? Frågar Gabriel. Titta in i din trumpet, säger Gud. Och när Gabriel tittar in i sin trumpet ser ängeln att insidan av trumpeten är förgylld hela vägen ned. Förbryllad går ängeln därifrån och sätter sig att fundera. Om inte trumpeten ljudit och världen rämnat, så har Gabriel inte löst gåtan ännu. Kan du? Den här paradoxen har lett till att svenska gymnasister i långa tider kallat denna kropp för fåntratten. Så jag ser fram emot att få höra era resonemang kring den här lilla paradoxen. Hur kan det vara så att när man fyller trumpeten med färg så blir den ju automatiskt färgad på insidan hela vägen, men ändå räcker inte färgen till utsidan? Detta får illustrera begreppet generaliserad integral. Det finns några få uppgifter att jobba med, men annars så handlar det om att jobba med diagnoser, blandade uppgifter och repetera hela kapitel 3. Tack för idag!